Då ska jag rita den här grafen till y är lika med x i kvadrat. Jag ska alltså då ha med x-värden från minus 3 till 3 och sedan från 9 till 0. Så jag behöver inte ha med negativa värden på y, så då kan jag lägga min x-axel ganska långt ner så här. Här har vi x. Och så sen så lägger jag y-axeln så här i mitten. Y-axeln där. Och så sätter jag 1, det här. Och 1, det där. Och så sätter jag ut de här olika punkterna då. Och då ska vi se om vi får till de här. Eller om jag rättare sagt får till det här. Då har vi x-värdet minus 1, minus 2, minus 3. X-värdet minus 3. Och så ska jag då 9 steg uppåt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Och nu blir mina punkter lite grann stora. När ni ritar, vi kanske ska rita om det här så att de blir lite mindre. För de ska inte vara överdådiga. Vi ska se, minus 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jag ritar en punkt där. Sådär. Och så gör jag likadant minus 2, 4. Minus 1, minus 2. 1, 2, 3, 4. Då hamnar jag där. Minus 1, 1. Minus 1 blir 1. Sådär. Och nu råkade jag faktiskt trycka på den här punkten som är 0, 0 som kommer där. Sådär. Vi skulle kunna ta och sudda till den där och få den lite bättre faktiskt. Vi ska se om vi kan få till den här blå linjen först lite bättre. När jag nu behagade att sudda ut den. Så, och så sätter jag in den. 0, 0. Den kommer där. Och så sen 1, 1. 1, 1. Den kommer där. 2. 1, 2, 3, 4. Den hamnar där. Och 3. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Den hamnar där då. Så där. Och så sen kommer det svåraste nu. När man ska rita på fri hand, speciellt på den här ritplattan. Nu ska jag få det här att se snyggt ut. Helst skulle jag vilja rotera det här, hela den här ritplattan för att rita. För jag tycker det är lättare. Men nu ska vi se om jag försöker. Och det jag ska göra då är att rita en mjuk och fin linje. Inte några räta linjer med någon linjal här. Utan det ska vara en mjuk linje då. Som sammanbinder alla de här punkterna. Och det är det som är jättesvårt här. På frihand. Man får ställa in siktet så här. Så. Och så sen så går vi ner ganska mycket. Och sen börjar vända så här. Och så sen går den uppåt. Så. Och så sen så går den. Ja. Så där någonting ser den ut. Det där blev inte den snyggaste X2-kurvan, den snyggaste parabeln jag har ritat, men jag hoppas att den duger.